som tid varenda jävla gång. Sitta och fisa i en stinkande replokal, vad fan är det? Yes. Det är som att jobba kommunalt. Det enda stället man får valka på här är ju arslet. Håll inte på att snurra, men gå och sätt på kaffe istället. Yes. Har du hört någonting om den här? Det är inte ett knyst. Du, jag höll på att glömma fikabrödet. Fikabrödet? Ja, jag var uppe tidigt i morse och bakade. Jävligt vanskliga grejer där du håller på med, vet du vad? Det är ingenting att skämmas för. Det finns hjälp att få, vet du. Det är bara mänskligt att trilla dit. Är det inte spriten så är det kasinot. Det är lätt att tappa kontrollen. Rätt vad det är så står man där i skiten med brallorna i knävecket. Så där, jag skar upp hela så det är bara att ta för er. Hembakt? Är du dum eller? Tror du inte jag ser att det är Lidl? Det är ett jävla slöseri med kvalitetstid, vet du. Familj, vänner. Ja, det är bara massa jävla artificiella bär som ska tillförstöras hela tiden. Jävla gott det här. Tror du att han är då? Nej, okej. Vad är det för jävla oväsen? Där satt den igen. Ingen aning. Men sluta pilla med... Vad helvete håller du på med? Nu rök extra gubben. Jag är ledsen, Holger. Jag har ingen aning om att... Du har kvaddat mitt personbästa. Fattar du? Så ja. Lugna och fina nu. Okej? Okay. Titta på honom där. Där. Med inga extra gubbar. Där är det game over. Nej. Ja. Se framåt nu, gubbar. Var glada för det ni har. Okej? Okay. Okej? Okay. Jävligt respektlöst där. Lugna ner dig nu, Holger. Han menar väl inget illa. Och vad är det där för jävla spade? Och du, den där tar jag hand om. Det finns lite mer kvar om någon vill ha. Nej, tack. Jag skiter snart ner mig. Fattar hur lång tid det kommer att ta gräva. Tror du han vill ha? Nej. Ja, vi kör en till. Tagning 4.
tror du han vill ha? En sista. Tagning 5. Tror du han vill ha?